my God. Please go back after this dunk to Damon Jones' coat. I mean, listen, we talking about practice. Kobe passed me the ball, and I shot a three. And Phil didn't want me to shoot the three. I heard him. And he's a Zen master, so he can speak to you without. Well, coach, the regular season around the corner. This is a preseason, right? We got to do this in the preseason? Are you kidding me? Part of the contract. In the preseason, we got to do this? Då så, då säger vi hej och välkomna till det 14:e avsnittet av Garbage Time, Sveriges absolut fetaste basketpodcast, med mig, Anton Buckets Andersson, och min kollega Niklas Skinny Lindskog. Vad händer, Niklas? Ja, vad händer, vad händer? Kämpa mig igenom det här konstiga vädret vi har. Jaha. Det som händer. Vad, har ni något speciellt väderläge i Växjö här som jag inte är bekant med? Det är ett extremt väder just nu. Det är sånt här väder, du vet, när man kan, man går ut och så ser man två människor som går ihop på stan, och den ena har dunjacka och mössa på sig och kängor, och den andra har badtofflor och badshorts, och ingen av dem har fel liksom. man kan inte förneka det ena eller det andra. Det är soligt, men det är stundtals svinkallt samtidigt och blåser mycket och oberäkneligt där. Ja, men jag gillar ändå den där bilden du målar upp av de diametrala motsatserna. Den optimistiska svensken och den pessimistiska svensken. Precis, och just när de umgås så blir det så påtagligt. Ja, det är härligt. Ja, så det kämpar jag med här. Just idag blåser det extremt mycket. Och ja, det är jobbigt i sig. Men annars, det är mycket damm och sånt i luften. Ja. Jävligt. Ja, du har inte så många problem i livet just nu, märker jag, när du har tid att lägga så mycket energi på att våndas över väderleken. Ja, mitt liv är ju väldigt bra annars. Ja, skönt. Hur ser det ut här hos dig idag då? Jag testar en liten ny setup här idag faktiskt. Jag har Sean Bradley borta i hörnet. Han är inte rakt framför mig längre, men han står ändå där borta. Vi har dukat upp här. Vi har ett sånt här laptopbord typ som man kan ha om man skulle behöva sitta med sin dator och inte orkar resa sig ur soffan, så kan man liksom dra fram det. När man är ett laptopproffs. Ja, exakt. Vi använder det mest när vi ska äta godis och kolla på TV samtidigt. Rimligt. Ja. Det har jag i alla fall plockat fram här och ställt fram för en kontorsstol liksom. Jag har en liten egen setup, men det finns inte plats på det här bordet för Sean tyvärr. Vad är det som har provocerat fram det här då? Alltså, är det att du är missnöjd på något sätt med din prestation de senaste avsnitten och känner att du måste mixa upp det här? Eller vad händer? Nej, det är mer att jag vill sitta ner. Jag har stått upp de senaste avsnitten. Det har varit sådär. Okay, det har jag full förståelse för i så fall. Ja. Tack. Tack. Hur ser det ut hemma hos dig? Jo då, jag har ju dukat fram här en liten kaffe. Och dagen till ära en liten avec till. Alltså en liten sprit. Fast den ska inte plockas fram riktigt än. Jag har ju lyckats övertala dig om att vi ska helt enkelt kanske dricka lite i dagens avsnitt. Ja, just det. Det hade varit kul annars om vi inte talade om det för folk. Och folk bara undrar vad det är som händer när vi blir liksom lurvigare och lurvigare medan samtalet pågår. Ja, men jag tycker ändå att det finns ett visst element av spänning att säga det i början. Att vi liksom, du vet, runka upp ett halvstånd här på våra lyssnare. Vilken vulgär liknelse. Men jag ber om ursäkt för den, den bara slank ur mig. Det blir så när du får tala fritt, då blir det ofta vulgärt. Det tenderar att bli det, så att vi hoppas på att det blir ett spännande avsnitt här. Det kan det bli. Ja, fan, jag är så jävla, jag tycker det ska bli så jävla roligt idag. Vi har så mycket att prata om, och det känns nästan härligare än någonsin att spela in liksom ett glädjens basketavsnitt efter alla tråkiga händelser i helgen, eller i fredags och så, allt fruktansvärt som har hänt i Stockholm. Det är ett jävla privilegium att sitta här och få liksom tjata om basket i en timme med dig. Visst, det är ju sånt här som man ibland tar för givet, men just idag så, som du säger, känner man sig lite extra tacksam för att man faktiskt får den här möjligheten. Ja, verkligen. Speciellt då, jag var ju också lite i, jag ska inte säga att jag var i stridens hetta, men jag var ju i alla fall i utkanten av stridens hetta. Ja, just det. När det här hände så försökte ju jag,
Jag skrev ju till dig där ganska snart och kollade hur läget var, och då fick jag också reda på det. Ja, det var ju dramatiskt alltså. För alla som befann sig i Stockholm då, eller är från Stockholm, och speciellt de som jobbar i Stockholms innerstad, de förstår nog att man känner sig liksom påtagligt ärrad av den här händelsen, och speciellt under de timmarna som det fortlöpte. Och även efter den fruktansvärda liksom vansinnesfärden nerför Drottninggatan, så började det spridas en enorm mängd rykten om massa skottlossningar och andra dåd som skulle hända runt om i staden, som visade sig vara falska. Men när man satt mitt där i allting så kändes det väldigt verkligt, kan jag säga. Så ja, väldigt glad att ha liksom tagit mig ut på andra sidan och sitta här nu och vänta på att få svepa i mig ett par små spritsnuttar. Känner du att du har ett annat perspektiv på livet nu när du har varit med om en sån här grej? Alltså, det är ju lite platt att säga ja, men jo, kanske lite. Känner att jag, alltså helt motstridigt mot min natur, måste försöka bli lite vänligare mot folk. Och jag vet inte. Fan vad tungt. Jag vet inte hur det ska gå, men jag vet inte, jag vill ge det ett försök i alla fall. Att vara en lite bättre människa, helt enkelt. Okay. Men vi kan säga så här att under den här timmen som vi sitter här och snackar, så tycker jag inte att du ska behöva känna att du behöver vara vänligare än vanligt. Nej, vad skönt. Här kan du få leva ut dina instinkter lite mer. Det här är min fristad. Det som du förtrycker nu under resten av vardagen. Ja, vad skönt. Jag slår på full växel. Jag lovar att jag ska leva ut nu. Som aldrig förr. Ser vi fram emot. Fan, vi kickar igång det här avsnittet nu, tycker jag. Jag har förberett en quizfråga till dig. Ja. För det är ju avsnitt 14, och som sig bör har jag en fråga med temat 14. Och jag har läst på så mycket jag bara kunnat, så jag känner mig väldigt redo här nu. Jag har läst på allt om siffran 14. Allt om basket generellt. Hoppas att det... Och Antonio Banderas. Just det, då ska vi se om det betalar av sig nu då. Spänn fast bältet. Här kommer frågan. För 14 säsonger sedan så slutade Cleveland Cavaliers med det sämsta rekordet i NBA. 17 vinster, 65 förluster. 14 spelare representerade laget under säsongen, av vilka 5 av dem senare i sin karriär kom att spela för Lakers. Kan du nämna 3 av dem? Oj, jäklar. Daniel Marshall. Fel. Aj. Det blir dumt. Lakers senare. Kan det vara Eric Snow? Nej. Fel. Ja, fan vad svårt. Det här är skitsvårt. Det där var liksom, det var året innan jag började kolla på NBA. Ja, men det här är alltså året innan LeBron. Det var de här killarna som säkrade LeBron genom att vara så usla. Alltså Ricky Davis var väl där, men han har ju inte spelat i Lakers. Det stämmer att han var där, men han har inte spelat i Lakers. Han är inte en av dem. Chris Mim. Chris Mim, Chris Mim. Yes. Det är helt rätt. Chris Mim. Grattis, det var den första. Får du ta en shot för varje rätt jag har, eller? Nej, vi är inte där än. Fan. Chris Mim, vi har... Behöver du en ledtråd? Jag har en gissning till här. Ska jag glömma med mig. Varsågod. Brian Cook? Nej. Stämmer inte. Det är fel. Nej, tyvärr. Jag behöver ledtråden. Okej, en av de här spelarna spelar numera i Kina och är bland annat känd för att ha sprayat på sig en frisyr innan en match, som under matchen sedan rann ner för hans ansikte. Carlos. Det är Carlos Boozer. Carlitos Boozer. Visst är det Carlos Boozer. Klart, han var ju där ett tag. Fy fan, det... de åren vi hade Carlos. Jajamän. Senast sedd i Lakers när han var i NBA. Det var väl hans sista lag.
Ja, eller Chicago. Nej, Chicago efter. Jag tror att det var hans sista lag faktiskt. Nu snackas det om att han är kanske på väg tillbaka. Han och liksom, kanske på väg tillbaka till Cleveland. Han liksom fejdade ju ut ur NBA. Ja, verkligen. Som han ofta gjorde på planen också. Men liksom bara så här, föll ut. Ja, faktiskt. Han måste ju också vara en av de alltså bäst betalda mediokra spelarna någonsin. Ja, han... Det är han ju. Han har ju väldigt mycket att tacka, vad heter han, Jerry Sloan och Deron Williams. Och de där. När Carlos Boozer och Deron Williams var nya Karl Malone och John Stockton där i typ ett år. Ja, verkligen. Det levde ju båda de två på väldigt länge. Ja, framförallt Carlos Boozer. Ja. Okej, men nu har du två rätt. Du har alltså en kvar innan jag kan checka boxen och säga att du har fått godkänt på den här frågan. Ja. Just Shamon Williams eller något sånt där hade du en. Nej. Vill du ha en ledtråd? Smush Parker. Ragadish. Där satt den, Niklas. Grattis. Smush. Smush Parker spelade i Cleveland. William Parker heter han på riktigt, va? Vad sa du? Heter han William Parker på riktigt? Jag fattar att han heter William Henry Parker. Det låter inte som en snubbe som kallas för Smush. Troligtvis har han gjort en sån här Yogi Ferrell och bara gett sig själv ett eget smeknamn och hade så tuntigt förnamn. Eller som J.R. Smith som egentligen heter Earl Smith. Earl, just det. Don't call me Earl Smith. De andra två killarna som du saknar här i din samling. Den ena är Tier Brown, som är någon konstig guard som jag aldrig har talat om. Nej, det var svårt. Och sen är det The Frilla from Camilla, Jermaine Jones. Ja, just det. Ja, men det är bra. Ja. Den kanske jag hade kunnat tagit också. Men den där Brown, det låter som en sån här spelare som när man spelar 2K och går till de här historiska lagen och de har inte orkat fylla ut trupperna, så de har bara gjort massa spelare som heter Brown och Williams typ. Det låter som en sån. Precis, och alla det är så här fem sådana i varje lag och alla ser helt identiska ut. Alla är exakt likadana och är sämst på allt. Ja, han är en sån. Han är en sån. Ja. Men en sak som jag snubblade över och tyckte var lite kul när jag researchade den här frågan. Det var liksom den väldigt, väldigt tydliga LeBron-effekten som kom av att det här laget var så dåliga. Ja, just det. För som sagt, de gick ju 17-65 det här året. LeBrons rookie-år så förbättrade de sig till 35-47. Inte jättebra, men en ganska markant förbättring. Inget slutspel på det, va? Nej, det var det inte. Sen året efter det, 42-40. Och ytterligare ett år framåt, 50-32. Och det är ju alltså i stort sett samma killar som spelar det här laget även det där tredje året, med liksom undantag för Larry Hughes som var den nya Ricky Larry Davis, Zydrunas Ilgauskas och Sasha Pavlovic och Eric Snow och alla de här grabbarna. De var ju där, men som Ilgauskas, han var ju där redan från dag ett i det här 1765-laget, så att... Just det, han har varit med. Han har varit med ett tag. Ricky Davis drog ju det här klassiska citatet ett par år efter där, när han sen hade fått lämna Cleveland, om vad han tänkte när de draftade LeBron James, som alltså var det nya underbarnet. Verkligen, alla känner till den hypen. Och Ricky Davis säger: I thought LeBron was just another addition to help me score. alltså LeBron draftar man för att Ricky Davis ska göra mer poäng. Det är ju precis på grund av ett sånt här citat som man bara måste älska Ricky Davis, som för sin karriär alltså snittar 13 poäng och tror att han är en av alltså han tror ju att han är Clevelands Kobe Bryant. Oh ja, det är han ju. Men i sommar så kommer han vara Big Threes Kobe Bryant. Det kommer han fan i mig att vara. Och det ska vi kolla på. Vi kanske borde försöka sikta på att vi ska livesända en podcast från en Big Three-match. Att liksom köpa upp rättigheterna i Sverige och sända med svenska kommentatorer liksom. Tror du någon svensk tv-bolag har köpt rättigheterna än? Jag skulle ställa mig väldigt tveksam till det, med tanke på att ingen har köpt rättigheterna till varken NBA eller basketligan. jag tänkte också på det idag. Jag sa att du ska sända så jävla, jag vet, Växjös innebandylag är ju typ vidare till semifinalen och sånt. Ja.
och börjar tänka på varför får det här så jävla mycket hype? Varför får inte basket mer hype? Och tänker att basketligan får ju alltså, de får ju alltså betala själva för att sändas på TV. Alltså de får ingen så otroligt lite kärlek. Det där får ni sköta själva, till och med nu i slutspelet. Ja, verkligen. Det visst är det fascinerande liksom, hur den här sporten är, alltså, det sänds ju mer snooker på TV än vad det sänds basket. Ja, ja, och det är så jävla disrespect. Och för några år sedan så kunde man ändå se basketligan. Jag har gamla DVD-skivor med så här inspelade basketligamatcher som jag kollade på när jag var liten. Så det har ju sänts på TV. Ja. Ja, jag vet inte, det är fascinerande, verkligen. Men det vore ju väldigt kul om Big Free blir den ligan som liksom knäcker koden och liksom sänds på primetime i TV4. Det... Tror du det resonerar med det svenska hushållet liksom? Jag har väldigt svårt att tro det. Men å andra sidan så, alltså det finns ju ingen liga som är så liksom gladiatorerna kompatibel som Big Free. Nej, men det är väl för att det kommer att vara så mycket spex med så här 3-4 poängs ringar och sådana saker. Alltså, Ice Cube skulle ju kunna, det skulle ju kunna vara en grej att Ice Cube ska liksom stå och kasta mjukbollar på de här medan de spelar. Jag tänkte precis säga det, eller att han har någon sån här Nerf gun eller något sånt där, du vet, han står och skjuter mjuka pilar på spelarna medan de lirar. Vi kanske kan lansera något sånt när vi ska lansera Big 3 i Sverige, alltså svenska Big 3. Ja. Att liksom försöka samspela det med gladiatorerna. När det är, alltså det måste ju spelas ut snart. Det har väl pågått i 20 år nu. Ja, de behöver ju liksom städa upp lite. Och liksom branda om lite grann. Om vi då kombinerar stenhård 3-mot-3 basket med gladiatorerna. Det tror jag kan bli en hit. Ja, verkligen, det är en genialisk idé. Det här visar varför det är du som ska bli den nya kommissionären för Sveriges nästa stora basketliga. Det är redan i rullning kan jag säga. Ja, vi behöver en visionär som dig. Ja. Jag löser. Sverige kommer en dag att tacka dig. Men nu tror du man kan få Vikegård eller? Vad sa du? Tror du man kan få Vikegård att kommentera eller? Kan inte du och Vikegård vara kommentatorer på det här? Alltså, jag kommer inte klara mer än 10 minuter innan jag kommer lämna studion. Jag tänker det också, hela din insats i det här kommer ju bara vara att du sitter och suckar när han säger sina dumma, töntiga grejer. Ja, varje gång han öppnar munnen så du bara ja, ja. Jag kan fast ställa upp på det. Jag kan vara hans liksom anti-sidekick. Det kanske är bra att du liksom gör din alkoholdebut i sändning redan nu, så att du är van vid det. Du lär behöva det när du ska sitta där med honom sen. Jag tror ju Vikegård dricker nog en del också under sändningarna. Ja, minst. Ja. Minst dricker. Get that garbage out of here! Jag känner mig så törstig, vi måste gå vidare. För att vi har ju enats om det här. Vi ska ju bryta ner NBA:s slutspel som börjar om, vadå, en dryg vecka? Ja, något sånt är det väl. Det börjar snart i alla fall. Men det är väl slut om typ en vecka, och sen så är det väl en vecka dödtid däremellan innan. Ja, de ska åka till Mexiko och festa och sånt där, och sen komma tillbaka redo. Las Vegas. Jajamän. Men hur som helst, slutspelet börjar snart och liksom grundspelet här börjar ju verkligen lida mot sitt slut. Och slutspelssidningen börjar ju utkristalliseras. Så att varför inte bara försöka liksom bryta ner det här slutspelet så att vi inte behöver kolla på det, utan liksom, ni behöver bara lyssna på det här avsnittet och sen kan ni liksom säga upp ert League Pass lite tidigare. Här har ni facit. Precis, så vi levererar facit och sen så behöver inte ni kolla. Kan man lägga lite mer tid på att ladda upp för svenska Big 3 i sommar till exempel, träna inför det om man vill ställa upp där. Vi har fortfarande några platser lediga om man vill vara med. Ja, verkligen. Hör av er till therealgarbagetime@gmail.com så hookar vi upp er med en plats. Så att vi tänker väl, vi går väl topp botten och bara levererar facit, och sen så kan ni alla skapa ett konto på valfri betting-sajt och bara trycka in alla era sparpengar rakt på de här tipsen om ni vill bli miljonärer. Men skynda på, ni som lyssnar nu på tisdag morgon, gör det direkt, vänta inte till efter lunch, för oddsen kommer sjunka när det här poppar ut så att säga, när det här blir allmänt känt.
Exakt, det är först till kvarn som gäller, absolut. Men vi börjar, ska vi börja i öst? Vad tror du om det? Ja, det är ju närmast, det kan vi göra. Ja, men vi utgår ifrån liksom dagens sidning. Vi förutsätter att inte så mycket förändras i ställningarna här de sista två matcherna som är kvar att spela. Och bara tar sidningen för vad den är i dagsläget. Bara det här gör det ju väldigt intressant att vi har kallat det här som någon typ av facit. När det, liksom, det är inte ens säkert att det är de här lagen som kommer spela mot varandra. Det här kanske, när folk lyssnar på det här så är det ju mycket möjligt att det är förändrat redan. Det är som är så härligt. Ja, men visst, det här är ju liksom tombola på något sätt. Det är så här det ska vara. Det är precis så här som basketligan borde ha gjort när de ordnade sitt slutspel. Alltså du behöver inte spela klart grundspelet. Det är bara ha en tombola i början istället. Fast du, vet du vad jag har tänkt? Vet du vad jag har kommit på här? Nej. Malbas har gjort. Malbas har ju tankat. Precis som bottenlagen gör i NBA så har ju Malbas tankat. För att bli sämst. Sist. Vadå, varför? De har ju ingen draft pick, eller sådär. De har inte tankat för en draft pick, utan de har ju tankat för att de har ju inte råd med ett slutspel. De måste ju resa till typ, alltså har man otur får man ju resa till Luleå 3 gånger typ. Men det har ju inte Malbas råd med. Men spelarna ska bo på hotell, de ska ha mat, de ska resa. Vadå, så du tror inte de hade med det i kalkylen innan säsongen börjat? De kommer på det när säsongen har startat och de har anmält sig till ligan, så är de så här: vänta nu, det här kommer inte gå, nu måste vi förlora. Jag tror de hade med det i kalkylen att de, alltså tankningen började redan när budgeten sattes, tror jag. när man insåg att vi kommer inte ha råd med det här. Ja, det är en jävligt oklar plan av Malbas. Det kan till och med vara så här att Malbas hörde av sig till ligan och sa: nej, alltså vi har inte råd att vara med i år. Eller vi kan vara med, men vi har inte råd att gå till slutspel. Och ligan sa då: ja, men ni kan fan inte dra er ur, för då blir vi bara 8 lag. Då blir det ju fruktansvärt ointressant. Då blir det ju ett riktigt jävla skämt. Men var med, men se till att inte gå till slutspel bara. Vi tittar åt andra hållet om ni vill tanka. Det är okej. Ja, det här är något vi måste gräva i. Ja, samtidigt kan man ju dra ut ännu mer. Det öppnar ju upp för till exempel, alltså det finns ju basketdomare som gillar att spela på matcher till exempel. Det här öppnar ju upp för dem också. Ja, verkligen. Och vi ska återkomma senare i avsnittet till ännu fler sådana incidenter som öppnar upp för olika domare att spela på matcherna. Spännande. Men vi gör väl så här att vi återvänder lite till slutspelet i NBA. Och vi har ju kommit överens om följande. Att i varje serie där vi kollar att det blir en sweep, så måste vi svepa varsin shot. Så att jag har precis hällt upp en sexa fireball. Och ja, det är fruktansvärt äckligt. Men det är så här att den är liksom överbliven sedan kanske 6 år tillbaka. Och det är så lite kvar. Då tänker jag att jag tar det här tillfället till att bara kunna bli av med den där flaskan, så gå ner och återvinna den när vi har spelat in. Just det. Det är ju en lite mer städad approach än vad jag har ändå. Du tänker ju dels att du ska städa ut skafferiet och sen du kör med glas och sånt. Jag har ju bara grävt upp en plunta med något som jag antar är Jim Beam honung. Det luktar som det i alla fall. Och jag dricker ju ur den. Jag tar ungefär en sexa varje gång. Fan vad mysigt. Förmodligen tar jag inte en sexa, men jag tar en mun. Ja, det låter bra. Du har ju en normal stor mun, så en sexa låter rimligt. Men jag tror att om du i normala fall dricker te för att få en lenare röst, så kommer det här liksom vara 3 gånger upp på det. Jag kommer vara så jävla man. Jag kommer låta som Method Man när det här blir. Jag hoppas jävla det. Raspig. Ja. Okej, vi dyker in rakt i den första matchupen. Så number one seeden mot 8:an i East, det kommer ju då bli Cleveland mot Chicago. Mm. Hur kollar du den här serien? Alltså grejen är, jag hör att du suktar efter en sweep. jag hör det på dig. Men alltså Chicago är bra mot bra lag. Det ska man ge. De har vunnit en del mot bra lag. De är typ bättre vinstprocent mot lag över 500 än mot lag under 500. De kallas ju för the TNT Bulls. För att ja, alla det. Matcher som har sänds på nationell TV på TNT, där Bulls har varit med, har de vunnit de 19 senaste. Exakt, så om någon av de här matcherna går på TNT så är det ju ingen sweep. Så vad tror du det blir i den här serien då?
Jag tror fortfarande det blir 4-0. Men, men det är, då är det ju en sweep. Det är en sweep, ja. Men det, ja, det var jag tror. Men samtidigt så tror jag inte. Jag vet inte, det är svårt att förklara. Ja, det är ett extremt luddigt resonemang. Jag känner mig otydlig just nu. Jag tror att det enda som kan få den här serien att gå till mer än 4 matcher är om LeBron känner att han vill ha några extra dagar att hänga tillsammans med Dwayne Wade och åka så här bananbåt eller någonting. Ja, just det. Det är sant. Alltså, men han är ju inte sugen på att göra 2 resor till Chicago. Utan han tänker att alltså, jag kanske droppar en match i Chicago så får Dwayne Wade komma till Cleveland en match till och sen så skickar jag hem honom. Mm. Ja, nej. Men jag tror faktiskt att Chicago kan ta en match i den här serien. Jag har faktiskt det på känna också. Ska vi säga Cleveland att Cleveland plockar den här med 4-1 då? Vi ger dem 4-1. Mm. Ja. Spännande. Vi stryker ut Chicago. Och går vidare till 4-5 som då är Washington mot Atlanta. Ja, just det. Atlanta skakiga, jävligt ojämna, lite skadeproblem och såna här saker. Millsap verkar vara någon annanstans mentalt just nu. Washington samtidigt starka som fan, fortfarande lite tunna, men ja, jag vet inte. 4-1 också kanske. Vad tror du? Ja, jag skulle väl säga något liknande. Alltså, Atlanta har väl också kanske, de har ju ändå lite slutspelserfarenhet. Det är samma gubbar nästan som har varit där tidigare. Men de har ju inte varit usla tidigare när de kom till slutspel. Liksom. Och de plockade ju ner Cleveland här om kvällen också. Det gjorde de utan alla utan ett lag. Gjorde de. Exakt. Coachen åkte dit själv. Och materialaren, så bara vann dem. Ja, precis, ställ in 5 par skor. Och sen så bara lyckades inte Cleveland ta dem. Men ja, jag tror alltså Washington tar ju det här. Men jag tror att det kan nog gå till 6 matcher. Ja, mycket möjligt. Ja, vi skickar vidare Washington, stryker Atlanta och säger att det blir 4-1 eller 4-2 till Washington. Japp. Sen är det i Boston, Indiana. Just det. Indiana, jävligt ojämna. Ja, här känns det nästan sweep alltså. Du säger det, alltså för Bostons del då? Ja, Boston, ja, jo. Men samtidigt måste du ju tänka på att Boston har ju alltså, med den här gruppen spelare som de har nu, de har ju inte varit i slutspel och de har ju inte liksom, eller de har de varit i slutspel tillsammans förresten? Förra året var de det. Ja, var de det? Måste det ha varit. Ja, de har i alla fall inte vunnit en slutspelserie. Så mycket kan vi säga. Nej, inte ihop. Nej. Och Indiana, som har ett, som du säger, ett brokigt gäng. Väldigt upp och ner. Men de har ju ändå Paul George och några andra. Nej, de har fan ingen annan. Men de har Paul George och de pushade ändå Toronto till 7 matcher förra året. Ja, fast hur många samma spelare har de? Ja, det var ju skit då, det är ju skit nu och sen är det Paul George. Men jag vet inte, vad tror du? Alltså, du tror Boston är 4 här, eller? Det är inte omöjligt. Det känns som den klaraste sweepen i öst i alla fall. Eller den troligaste sweepen ska vi säga. Jag går med på en sweep bara för att få dricka. Då dricker vi på den. Vi skickar vidare, säger vi skål. Skål. Nazdravje. Måste öppna min. Där. Jag gör ett litet symboliskt ljud här också. Det var Jim Beam honung. Helvete, jag glömde att den smakar bulle. Den här bulle? Firewallen. Den smakar bulle. Jag gillar den. Den var rätt god. Vad äter du för bullar? Ta en till. Det är ju någon typ av kanelsmak på den, eller? Mm, det kan också. Ja, vi går vidare då. Toronto-Milwaukee. Toronto-Milwaukee, ja. Kyle Lowry är frisk, va? Är han det? Jag vet inte. Ja, men det är han. Han blir väl frisk, om inte annat. Mm. Han är frisk, han har spelat. Han är tillbaka. Ja, jag tror att Milwaukee kan nog störa Toronto rätt ordentligt här. Jag hoppas på det. Mm. För de är om inte annat för att de har en ny startfemma varje match kan ju bli jobbigt för Toronto. Toronto liksom kliver in på planen vid uppkast och tittar på 2 av spelarna i Milwaukee och säger, vilka är det här? Jag har ju inte sett dem förut. De var inte med i scouting-rapporten. Nej, precis. De här har aldrig spelat förut. Men till skillnad från typ Indiana som är väl, de har en bra spelare.
så har ju Milwaukee i alla fall. De har ju Giannis och sen Chris Middleton också. Han är ändå hygglig. De har två bra spelare. Ja. Men nej, de åker ju ut. Ja, jo, det gör de. Alltså Toronto känns för fokuserade och för liksom inställda på att det ska gå bra i år för att torska här i början. Men samtidigt så vet jag ju hur Toronto är, för jag har ju följt Toronto under många år. Och du vet hur en säljare brukar väl ha som mantra ABC, always be closing. Toronto har alltså en mantra never be closing. De kan vinna tre matcher och sen så står de liksom och står de och sparkar i gruset lite och vågar inte vinna den sista matchen. Alltså det här var före Fred Van Fleet. Ja, det är sant. De har Fred Van Fleet. Det glömde jag bort, ja. Mm. Årets bästa namn. Ja, nej, och jag tror inte Milwaukee förväntar sig att gå vidare heller. Nej, jag tror inte heller det. De väntar väl på nästa år liksom. Ja. Men alltså, jag tror att Milwaukee tar minst en match. Mm, det tror jag med. Om inte två. Ja. En. Jag ger dem en. Men du kan Toronto bättre än mig, så jag lever med det. De droppar två matcher, det tror jag fan i mig. Men vi skickar vidare till Toronto. Ska vi köra första rundan i väst också då? Det gör vi. Ja, vi börjar från toppen. Golden State mot Portland. Nu börjar jag, håller redan jag börjar i här. Jag börjar skriva på min plunta här. Ja, det här kommer väl gundan ändå. Men det kommer ju bli kul att se Dame Dollar gå loss mot det här laget. Han kommer ju ha en jävla chip. Ja, alltså det kommer bli kul att se Damian Lillard snitta 50 poäng och ändå förlora varje match med 30 poäng. Ja, precis. Ungefär så kommer det ut. Men det är ju, det här är ju 4-0, så det bara skriker om det. Ja, det tror jag alla har räknat med, så. Ja. Vi skålar på den. Skålar vi. Oh, fy fan. Hur fan dricker man ur en plunta? Man kan liksom inte, man måste ju hälla. Man kan liksom inte hålla på. Man vill inte ha det i munnen för länge. Det rinner inte tillräckligt snabbt. Det liksom portioneras in i munnen. Ja, kommer i så små små sköljer liksom. Man vill ha en fet jävel på en gång. Ja, verkligen. Okej, hej då till Portland. Hej då Portland. Tack för att ni var med. Sen kommer kanske den tråkigaste matchupen hittills i slutspelet. Clippers mot Utah. Ja, just det. De ska mötas också. På ett sätt så hoppas man ju på att Clippers inte går vidare. Ja, visst. För man gillar inte Clippers. Ja, man hatar väl dem. Ja. Och de har ju inte, de har ju inte bevisat någonting. Du vet det här året när de slog ut Spurs i 7 matcher. Bara för att sen leda med 2-0 mot Rockets i nästa runda. Ett Rockets-lag som var liksom ganska uselt. Ja. Och sen bara torska 4 raka matcher och åka ut. Så de slog ut San Antonio helt i onödan. Ja, det känns riktigt mycket som Clippers. Vinna 50 matcher i onödan. Ja, verkligen. Alltså bara gå vidare. Stå stampa i mediokritet. Andra rundan är deras påse liksom. Dit ska vi. Och sen så säger man, ja men fan, de är liksom en small forward ifrån att vara där. Ja, jo. Och sen så tar man in Wesley Johnson eller Paul Pierce spöke. Jag tror att De är fruktansvärda. Jag gillar dem verkligen inte längre. Däremot så tror jag att Utah har en ganska god chans här. Och alltså det är ju ändå lite av en skräll om Utah vinner. Alltså, fantastiskt att se DeAndre Jordan och Rudy Gobert försöka hoppa över varandra. Man vill se dem bara battla i posten och bara stå och posta upp varandra och bara missa, alltså airballa olika hookshots. Det vore jävligt kul om alla lag, båda lagen, alla förutom dem, alla spelare, alla coacher, alla kommer överens om att nu ska vi bara mata de här snubbarna och typ stå och skratta åt det. Det blir en match, alltså första matchen kan man göra så. Ja, men faktiskt, åtminstone första perioden tycker jag. Det är fan mer rimligt. Exakt. Eller hacka dem och låta dem skjuta straffkast. Det kan också bli kul. Ja, jag vet inte. Den här är svår att kolla, tycker jag. Men jag säger, det här går till 7 matcher och Utah tar det. Jag säger väl 7 matcher och Clippers. För jag tror, lite som du var inne på det här med Boston. Det här Utah-gänget är väl inget, det är inte jättemycket rutin där. Och Clippers ändå, alltså Chris Paul är för tjuskallig tror jag för att förlora om det här går till 7 matcher. Ja, han liksom,
Han vägrar nog förlora. Alltså åka ut så tidigt är lite för pinsamt. Han vill Chris Paul går vidare. Han spelar lite skadad och är askass i nästa serie. Det kollar jag nu. Du har ett starkt argument. Jag låter dig få den och så stryker jag Utah från den här bracketen. Då får Gordon Hayward gå hem och spela tv-spel. Det vill han göra. Det vill han. Sen så kommer San Antonio Spurs mot Memphis Grizzlies. Jag sitter och skruvar lite här igen på. Du har fingret på avtryckan. Ja, fast Memphis är ju inte ett lag som blir sweepade. Nej, det är väl i och för sig sant. Fast San Antonio är ett lag som sweepar första serien, är de inte det? Ja, är de det? Det var ju första serien var det väl när de åkte ut mot Clippers, var det inte det? Kan vara, jag kommer inte ihåg det. Ja, för mig att det var första rundan. Men jag vet inte, alltså, jag tror Memphis, de är ändå starka på hemmaplan alltså. Det är de faktiskt, och de har de har rutin, de har de här också lite så här tjurskalliga spelare som vill vinna. Ja. Nej, jag köper, det är fan ingen sweep det här. Nej, jag tror också San Antonio tar det ju lugnt i första rundan. Alltså de har mycket gamlingar och så här, så de kommer säkert liksom få vila ordentligt och ja, men det här blir väl liksom 4-1 eller 4-2. Men San Antonio går ju vidare, den är ju given. Det gör de. Sen kommer den kanske roligaste serien. Och ja, det är ju då alltså Houston Rockets mot Oklahoma City Thunder. Det kommer bli en jävla match. Eller det är ju Houston Rockets mot Russell Westbrook. För att vara det är väl James Harden mot Russell Westbrook egentligen. Ja, de har ju lite fler killar i Houston ändå, får man ju säga. Det kanske de har, fast det är... de har fler som syns för att de har fler som skjuter treor. Jo, ja, absolut. Men ja, vad tror du om det här då? Ja, vad tror vi? För det första, kommer Russell Westbrook snitta en triple double? Självklart. Alltså han kommer snitta 40 poäng, 20 assist och 20 returer. Mm. Kommer James Harden också snitta en triple double? Ja, det kommer han väl göra. Han kommer väl vara försvarad av Victor Oladipo typ. Ah, ja. Nej, de tar väl Robertson. Varför ska han vara på planen annars? Nej, det är faktiskt sant. Nej, men jag vet inte. Det känns väl som att alltså Russell Westbrook kommer ju inte ge upp utan en fight här, men det vore så jävla gött om OKC gick vidare. Houston är väl också ett sånt lag man inte riktigt gillar. Nej, på sätt och vis, fast man tycker mer om dem efter att Dwight Howard drog. Men det är klart, det finns ju fortfarande ett visst mått av äckel över dem. Ja, det enda som räddar dem för mig är James Harden i vänsterhand egentligen. Just det. Nej, men jag vet inte, men jag tror fan, kommer inte de gå vidare? Alltså Russell Westbrook kommer ju vilja, alltså det spelar ingen roll, gör han 50 poäng varje match så tror inte jag att det räcker. Nej, ja, jag håller med, jag tror också Rockets går vidare. Ja, men det kan gå till 7 matcher här. 6 eller 7 matcher. Ja, det får man nog räkna med. Jag tror det kommer ju stå 2-2 någon gång i alla fall. Båda lagen kommer ju vinna sina hemmamatcher, det tror jag. Ja, jag är med på den. Men då går vi tillbaka till öst. Ja, tillbaka. Då har vi alltså Cleveland mot Washington. Mm, just det. Vad har du där då? Ja, nu är jag och nuddar lite på mitt glas igen. Jaså, du är där? Ja, här så tror jag att, jag tänker bara så här, LeBron... Han planerar liksom sitt slutspel på det sättet att han vill ha två snabba första rundor liksom. Sen vila upp sig lite inför conference finals. Och han vet ju att liksom den andra matchupen kommer väl gå till 6 eller 7 matcher. Och då tänker han, då är det lika bra att jag sweepar här så att jag får åka hem och vila. Ja, det är säkert så han tänker, men kommer det bli som han tänker är frågan. Jag tror att om han vill att det ska bli så tror jag att det blir så. Det som gör det här så kul är ju att Cleveland är så dåliga just nu. Men det spelar ingen roll. Alltså du såg ju vad som hände när de mötte Celtics nu i veckan. Ja, alltså matchen om så här, vilka ska ta första sidan. Mycket snack här om att Celtics ska gå om dem. Och så kommer LeBron in och bara dominerar dem. Han slår ju bara på och sen så vinner de ju. Det är fan sant.
Nej, det är fan sant. Och jag tror Bradley Beal kommer skada sig dessutom. Så, nej, jag... Vill du ha en sweep, eller? Det här blir en sweep. Det här är en sweep för mig. Okay, skål. Skål. Kan du säga skål på något annat språk? Engelska räknas inte. Det känns som att prost är skål på ett språk. Prost är väl tyska, är inte det? Ja, kanske. Ja, då säger vi prost. Prost. Nu sitter ju folk och skrattar åt vårt spritsinne. Jo, men vad fan, de får ha lite översikt. Det är ändå måndag kväll här. Visst. Jag känner min röst blir lenare och lenare. Mm, samma här. Jag kan rekommendera sprit med honung om man vill ha en len röst. Ja, eller sprit med kanel. Verkar också funka. Både och. Då säger vi hej då till Washington. Boston mot Toronto. Mm. Ja, som du sa där, 7 matcher kan det lukta. Det gör väl det, va? Ja, jag tror Boston får det tufft. Ja. De är svaga inside, som du säger, de är ganska orutinerade. De lever väldigt mycket på en spelare stundtals. Ja. Toronto, dels ska väl Isaiah Thomas jaga runt Kyle Lowry. Han ska ju det. Och sen så ska han göra alla poäng också. Och det känns ju också lite som att över en 7-match-serie, finns det en stjärna i NBA som man ändå kan gameplana bort, så är det väl Isaiah Thomas. Det borde vara det. Faktiskt. Ja. Nej, och sen så har de inte så mycket annat. Och Toronto... De har ju Jonas, va fan. Det är fan sant. De har fan Jonas, fast han får ju spela för lite. Ja, det får han. Men de kanske sparar honom till playoffs. Ja, det är klart att spara Jonas till playoffs. Hur kan du inte fatta det? Ja, Brad Stevens är ett geni. Han bara kommer in och blöder på alla. Mm. Det här är den jävla debatten om spelare som vilar och sånt, den handlar ju om Jonas. Ja, men det är ingen fattar. Alltså, Brad Stevens har en plan. Ja, sätter in lagets bästa skytt i slutspelet som bara kommer att styra upp det där. Ja, han bara slår ut Toronto 4-0. Jonas. Hjälten. 35. Ja. Nej, men vad tror du då? Alltså, Boston har ju fördel av hemmaplan. Så om det går till 7 matcher så spelar de ju i Boston. Jag tror att Raptors går vidare i 6. Ja, jag är faktiskt böjd att hålla med dig. Jag tror inte Boston orkar. Toronto har gjort det här förut. De slår ut Boston. Mm, precis. Och jag tror Boston tittar lite framåt här nu. De har väl Brooklyns draft pick på något jävla sätt nu i draften. Brooklyn har bara gett upp. Ja, Brooklyn Nets. De har redan säkrat liksom topplotterislotten i draften. Boston, ja, precis. Jag tror de är okej med att åka ut i andra rundan i år för att liksom verkligen satsa på nästa år. Ja, men jag håller med dig. De ger upp. Toronto går vidare. De har ändå ett starkt lag också. Det har de faktiskt. Då återvänder vi till väst. Och då har vi Golden State mot Clippers. Skickade vi Clippers där alltså? det var ju du som argumenterade dem vidare. Ja. Det var inte mer än 5 minuter sedan. Nej, jag vet. Det fanns sant. Men, nej, alltså, kan Clippers vinna en match över Golden State? Kommer du ihåg första matchen för säsongen? Nej, första preseason-matchen för säsongen. När Golden State slog Clippers med 45. Kommer du ihåg det? Nej, det gör jag inte. Nej, men det hände. Kan det ha någonting med saken att göra? Kanske. Nej, men det är väl klart. Här tror jag att Golden State tänker lite som LeBron tänker. Fan, vad skönt det vore att vila lite. Mm. Ja, visst är det så. Ja. Durant är tillbaka nu. Nej, fan, Clippers vinner inte en match där. Jag kan inte se dem vinna en match. Kommer Steve Ballmer spränga laget då i Clippers? Antingen det, eller så spränger laget sig själv. Är det inte lite free agents och sånt som kan
Ja, jo, Blake, han kan ju dra, men frågan är om det är någon som vill betala honom lika mycket som de gör. Det är sant. Han borde spränga laget, det säger man väl. Ja, det tycker man ju. Alltså, de har ju försökt så länge med den här skiten nu. Det funkar ju inte. Nej, men vad gör man då? Hur går man vidare från det här? Vad har de? Austin Rivers. Alltså, det är bara anställa Sam Hinkie och bara låta honom tanka laget i 10 år och sen komma tillbaka. Liksom. Det är så man gör nu för tiden. Man bara tankar hur länge som helst. Ja. Och om det är någon ägare som har pengarna till att göra det i NBA så är det ju fan Steve Ballmer också. Sant. Och psyket till det. Ja, visst. Nej, han tror han är otålig så in i helvete dock. Det är därför han inte spränger laget såklart. Men Sam Hinkie kan väl så här, lura i honom att det här är bra. Alltså, få honom att bli hype över att tanka. Bara high-fivar direkt. Ja. Två minuter. Nice. Helt svettig. Ja. Okej, men vad säger vi då? Är det sweep här eller? Nu är man ju lite partisk här eftersom att man inte är så sugen på den här lilla som står framför den. Nej, just det. Men... Nej, hur ska Clippers orka vinna en match? Jag ser inte de fyra spelare. Vi säger alltså att de har gått 6 eller 7 matcher mot Utah precis och Golden State har vilat sig igenom 4-0 mot Portland. Alltså Golden State har ju, du vet när man är på basketcup och spelar match och det är svettigt som fan och sen bakom baseline så står ett annat lag och bara skrattar åt dåliga man är typ. Det gör ju Golden State. Då sitter ju courtside på Clippers Utah och bara garvar åt allt som händer medan Chris Paul sliter arslet av sig. Ja, det är fan sant alltså. Men då ska vi stryker ju Clippers här. Men är det en sweep? Bestäm du. Det är en sweep. Och då så ska jag lära dig Nasdravje. Det låter som ryska. Det är helt rätt. Skålar vi på den då? Skål. Ska vi sjunga snapsvisa också? Nej. Är det för mycket? Ja, det är för löjligt. Ja, nu kör vi. Hej. Och röva. Börjar bränna i halsen. Oj, fy fan. Ja, ja, okej. San Antonio mot Houston. Ja, just det. Ja, här kan man ju börja undra lite. Texas derby. Just det. Men nej, det känns som San Antonio har lite, de förstår nog hur man drar ner tempot och liksom utnyttjar att Houston Rockets inte spelar något defense överhuvudtaget. Borde mycket. Förlåt, vad sa du? Vad var inte med? Är du helt? Du är helt borta eller? Vad du sa att Rockets vann eller? Vad sa du? Jag sa så här att San Antonio borde väl veta hur man drar ner tempot. Eller kontrollerar tempot snarare. Och liksom utnyttjar att Rockets inte pallar spela defense. Nej. De kan spela defense även om de pallar. Ja, men kommer de låsa ner Houston då? Då måste de ju göra också. Det är klart de gör. De har ju defensive player of the year. Mm-hmm. Ja, just det. Ja, det känns väl som San Antonio tar det. De vinner ju alltid. Det är inte bara det jag går på. Ja, varför inte? Ja. Det är väl bara det som skickar LeBron vidare också just nu. Ja, han vinner alltid också. Ja. Precis som San Antonio. Ja, men det blir tufft. Det blir väldigt tufft. Det här blir en kul serie också. Mm. Det blir det. Någon matchup man ser fram emot lite extra, har du eller? I den här serien? Ja. Det är Danny Green mot vad heter han? Patrick Beverley. Man ser ju verkligen fram emot Patrick Beverley i alla fall, så mycket kan jag säga. Danny Green har inte mycket till övers för, men inte. Jag gillar Danny Green. Nej, men sluta. Ja, men du har väl sett när han dansar? Nej, det har jag inte. Vadå dansar? Så, när Danny Green gick på North Carolina så var hans grej att han dansade inför varje match. Det är ju väldigt oväntat. Vilken typ av det? Han buggade eller? Vad? Foxtrot? Nej, de satte på den här låten. Vi lägger på den här lite grann. Du vet, de House of Pain, Jump Around. Jaha. Och sen så bara hoppade han runt. Det var det som var dansen. Fan vad oklart.
Ja, men det var nice. Jag gillade dansen. Jag tyckte den var cool. På något sätt. Man blev hype. Så därför gillade jag den. Ja, bra. Säg inte så mycket om den här matchen i sig. Vad så kommer Danny Green dansa vidare eller dansar han ut här? Jag ser det så här, Houston mot San Antonio, skulle det kunna vara den slutspelserien som har flest tre poängare satta någonsin? Alltså frågan är inte det serien mellan Golden State och Portland? Oh, det kan det faktiskt också vara. Det har du fan rätt i. Den kommer i år i alla fall. Ja, det gör den, garanterat. Den kommer i år. Men visst, i hård konkurrens med den här. Men ja, skickar vi vidare San Antonio här, eller? Ja, det är klart vi gör. Ja. Stryker Houston, hej då. Mm. Då har vi alltså conference finals. Det är Cleveland mot Toronto. Mm. Det här är kul. Det här blir kul. Tror du det? Det blir en bra serie, tror jag. Ja, det tror jag. Här tror jag att det blir jobbigt för dem, Cleveland. Varför tror du det? För att Toronto har byggt hela sitt lag för att stoppa LeBron James. De har massa såna här hårdhudade vingar som ska spela på honom. Och sen så har de folk under korgen som bara ska faula honom varje gång han kommer hit. Ja. Hör du vad du själv säger? Nej, inte just nu, men jag ska lyssna på det sen när det kommer ut. Ja, just det. Då kan du lyssna extra noga, spola tillbaka lite. Du tror alltså att det räcker att man har tagit in typ PJ Tucker för att stoppa LeBron James, som har alltså bara sprungit igenom Eastern Conference 6 år i rad? Ja, men jag ser inte att de ska vinna, men det blir tufft för Cleveland, det tror jag. Ja, det LeBron, klart det blir. LeBron har spelat, så han är trött, LeBron. Ja, han kommer få kramp på grejer. Kommer du ihåg när han fick kramp för ett par år sedan? Det kommer hända igen. Du hör ju vad du säger. LeBron, det enda du har emot LeBron är att för ett par år sedan så fick han kramp. Ja, det är inte bara det jag har. Jag har också PJ Tucker och DeMarre Carroll och Serge Ibaka. Ja. Och Fred Van Fleet. Och Fred Van Fleet. Van Fleet? Exakt. Sen är det ju Kyrie Irving, det är ju ett problem. Han finns också. Han finns, absolut, så är det ju. Ja, visst, alltså det blir väl en match, det blir det ju. Men det finns ju inte på världskartan att Toronto ska vinna det här. Men inte Toronto är ett otroligt bra offensivt lag och Cleveland, alltså just nu, är ett otroligt dåligt defensivt lag. Men det hjälper inte. Det är, alltså det är, Toronto, har du sett Toronto spela basket? Inget lag har någonsin varit så här dåligt i defense som Cleveland är just nu och sen gått vidare och vunnit NBA. Nej, men tror du att det räcker för att Toronto ska slå ut dem? Alltså, de slår Nej, bara... Nej, det har jag inte sagt. Jag säger bara på. Toronto de slår att det ska bli på. Tufft. Ja, de kan inte slå på och sweepa. Jag säger att Toronto kommer ju ta ett par matcher. Toronto vann ju fan ett par matcher förra året. När det såg, alltså, kommer du ihåg den serien? När Cleveland vann så jävla enkelt de första två matcherna. Ja, att det var liksom, att det var så här, vad är Toronto för lag egentligen? Är det Malba som har dykt upp? Och sen så helt plötsligt vann Toronto två matcher hemma. Och så var det 2-2. Ja, jo, absolut. Men det kommer alltså, det är väl inte omöjligt att det händer nu också då. Men de orkar ju inte. Alltså, de orkar inte vinna mer än två matcher mot Cleveland. Men jag försöker ju bara snacka så att jag slipper ta en till sån här jävla shot. Ja, absolut, det kommer du slippa, absolut. Det är klart, de tar ju två matcher, men det är ju inte, alltså det är inte ens, det blir inte spänning i den sista matchen. Ja, nej. Okej, nej. Nej, jag kan inte säga att Cleveland inte kommer vinna matchen, men jag tror Toronto kommer göra en bra match, en bra serie. De kommer på något vis vara lite nöjda efteråt. Alltså en bra serie för dem är att inte bli sweepade. Nej, två vinster är en okej serie för dem. Tre vinster är en bra serie. Ja, skitsamma. De åker ju ut hur som helst. Mm, det gör de. Sen är det då Golden State mot San Antonio Spurs. Vad tror vi här då? Det här blir jävligt kul. Fast blir det så kul? Nej, varför blir det inte kul? Eller, du ska ju redan Spurs, förstöra festen. Spurs har... Ja, det ska jag. Spurs har ju vunnit... De har vunnit några gånger mot Golden State här under säsongen. Men det spelar ingen jävla... Alltså Golden State är så jävla bra. Ja. Jag tror det är nästan så att det är en sweep det här alltså. Nej.
Nej, det är ingen sweep. Vad då tror du att Golden State i så fall, enligt vår kalkyl, de sweepar Portland, de sweepar Clippers och sen sweepar San Antonio. Ja, Lakers gjorde det typ 2001. Ja, okej, okej, okej. Ja, men jag ska inte dra för stora växlar på det, men det vore ju osannolikt. Det vore osannolikt, men alltså Golden State är jävligt bra. Ja, men vad fan? Kevin Durant är jävligt bra. Steph Curry är jävligt bra. Vi är medvetna om det. Men San Antonio Spurs, de blir inte sweepade. Nej, okej, det blir inte en sweep, men det blir inte spännande, tror jag. Jag tror att man blir besviken på den här serien. Jag tror att den här serien kommer bli tajtare än Cleveland mot Toronto. Nej, inte en chans. Jo, lätt. Lätt. Okej. Bett, här och nu. Ja. Förloraren. Vad gör förloraren? Vad förlorar man? Jag bettar ju såklart att Toronto och Cleveland blir tajtare än Golden State San Antonio. Mm, okej. Förloraren måste bära vinnaren på sina axlar över hela Götgatan. Så jag måste åka till Stockholm. Ja, det är väl inte mer än rimligt. Du kommer ju förlora. Så här är det, okej, okay, så här är det. Om jag förlorar så bär jag dig över hela Götgatan på mina axlar. Om du förlorar så ska du bära mig, jag vet inte hur lång Götgatan är, men du ska bära mig över hela Furutåvägen. På dina axlar. Vi skakar hand på det virtuellt. Jag skakar min hand i luften framför mig just ja, nu. Jag med. Så, där har vi det. Där har vi det. Okej, absolut. Men och, vi, det blir, och, är vi överens om att det inte blir en sweep i alla fall? Det blir inte en sweep. Nej, det är 4-2, 4-1 åtminstone. Ja, där någonstans. Jag säger 7 matcher, men det får ju stå för mig då. Mm, då kan jag ge dig 4-2. Då lägger vi bort San Antonio. Då får Tony Parker åker hem till Frankrike och var otrogen mot sin fru, om man har en. Då är det final. Vänta. Har Tony Parker en fru? Nej, det vet jag inte. Han hade ju en. Han hade Eva Longoria. Det var ju känt. Just det. Känt sen länge. Det har ju varit en sån här grej som när man har diskuterat, vet, i skolan, när man tjafsade med innebandyspelare om vilken sport som var bäst. Då tog jag upp, då kunde man ju ta upp som argument att ja, men Eva Longoria är tillsammans med en basketspelare. Hon är inte tillsammans med en innebandyspelare. Det var ju ett argument för basketsporten. Så det finns ju ingen innebandyspelare som har en känd fru. Gör inte det? Då har du en sån eller på lager? Jag vet, nej, men jag, till nästa avsnitt ska jag kolla upp det här. Vilken är den kändaste innebandyfrun i världen? Alltså det finns ju inga idrottare som är så jävla liksom osexiga som innebandyspelare. Ja, men har inte Peter Gide, hans fru har väl skrivit en kokbok åtminstone. Ja, men Peter Gide, men han har väl aldrig varit innebandy. Fast han spelar, nej, det är hans brorsa. Hans brorsa. Ja, det är fan sant. Ja. Fast han, Gide, har väl också spelat innebandy. Men det kanske han har, men han är inte proffs. Det är ju som att säga att någon som har spelat basket när han var 12 har en känd fru. Det funkar ju inte. Nej, okej. Så man måste ha alltså spelat i svenska superligan för att räknas. Ja, eller det blir liksom motsvarigheten till NBA. Men det kanske är svenska superligan. Det är svenska superligan. Ja, för fan. Eller ryska ligan kanske, jag vet inte. Pixbo, det är ett innebandylag, tror jag. Skitsamma, tillbaka till den här jävla NBA-finalen nu. Ja, kan vi lägga av det här nu? Ja. Cleveland, Golden State. Golden State. I? 7, 6, 7, där någonstans. Ja, jag tror det. Ja. Hur ska LeBron orka när det är så jävla många bra spelare på andra sidan? Hur orkade han förra året? Ja, exakt. Han orkade precis förra året. Och så lägger vi på Kevin Durant på det, som han ska orka med också. Ja, visst. Jag backar fan inte ner. Jag håller Cleveland här alltså. Det finns ingenting just nu som får mig att vilja lägga mina pengar emot LeBron James. Okej. Alltså att betta emot LeBron James i ett slutspel är väl dumt. Jag har bara gjort det en gång tidigare och det vann jag.
Ja, men du ska alltid skryta om saker. Förra veckan var det den här jävla Seth Curry och nu är det här. Det var riktigt oskönt. Kan vi klippa bort den biten när jag sa det här? Nej. Där ska du stå för. Förklara dig. Ah, fan. Ja, nej. Det var ju... kan det ha varit 2009 kanske? Eller 2010? Jag bettade med en annan person helt enkelt om ifall Boston eller Cleveland skulle gå till final. Och jag trodde på Boston och han trodde på Cleveland och jag vann. Ja, grattis. 100 spänn. Yes. Mm. Ja, så du säger Golden State, jag säger Cleveland. Vad gör vi nu? Mm. Det är ju dödläge. Shot race. Sämsta idén. Ja, det var den sämsta faktiskt. Klunsa. Ja, eller så låter vi den bara hänga. Ja, vi får väl låta den hänga då. Du säger det ena, jag säger det andra. Och ni som vill fatta kloka ekonomiska beslut, ni förstår ju vem ni ska lyssna på i det här sammanhanget när ni satsar era pengar. Ja, precis. Och det är ju mig. En person med jobb som har alltså arbetat, haft en karriär i flera års tid. Eller en person som faktiskt under en tid försörjde sig på att betta mot LeBron. Ja, du har ju fördelen av att du har varit basketproffs i ligan. Ja, just det. Det är med. Det är starkt. Det är en stor fördel i det här sammanhanget. Ja, det är starkt. Ja, jag vet inte, jag har inget att komma med där. Men ja, visst, vi får väl se. Vi får väl se helt enkelt. Mm. Just det. Ja. Ja, jag vet inte hur vi ska knyta ihop säcken på det här nu. Det vart liksom inget, det vart så orent avslut. Det blev lite tjafsigt så. Men vi behöver ju knyta ihop det. Vi har Golden State mot Cleveland i final. Jag säger Cleveland i 7. Det känns som att vi inte riktigt har kommit fram till någonting. Alltså, folk som lyssnar här hör ju inget groundbreaking direkt när vi säger det här. Vadå, är det inte groundbreaking att säga att jag går emot Golden State? Jo, just det kanske, men att vi har de här två lagen i final. För jag går ju inte emot Golden State så... Nej, men vadå, å andra sidan, vad ska du göra? Vi kan ju inte bara säga att Portland kommer gå till final mot Chicago bara för att det är mer sensationellt. Det är fan sant. Det kommer inte hända. Alltså det är större sannolikhet att en liksom komet träffar jorden under slutspelet än att Chicago och Portland går till final. Får jag ta upp en grej här lite snabbt bara? Varsågod. En frisbee. Av någon anledning här, jag har ju min dator framför mig när vi spelar in. Jag tryckte upp min Facebook-sida och den första artikeln i flödet har rubriken "Män fotar sin pung framför vackra landskap". Varför? Vad är det som har hänt? Och under, det är en liten så här ingress eller vad fan heter. Det är den nya trenden nutscaping över internet. Vad är det som händer med vår värld? Ja, det... Vad är det som händer? Nutscaping. Vi får fan ta en shot på det. Då måste jag hälla upp den. Jag trodde vi var klara med det här. Och med det sagt så tror jag att vi måste röra oss vidare här i agendan. Vi måste lämna nutscaping bakom oss. Någon som kan mer om nutscaping får gärna höra av sig. Berätta lite om nutscaping. Någon kanske vill skicka en liksom basket-tematisk nutscaping-bild till oss. Skicka inte nutscaping-bilder till oss. Vi vill inte ha dina nutscaping-bilder. Vem i NBA tror du skulle vara liksom mest trolig att vara en nutscaper? Ja, Monta Ellis skickade ju dick pics till en anställd för Golden State när han spelade där och det liksom blev allmänt känt att han gjorde det. Så jag tar Monta Ellis. Okej. Monta nutscaping Ellis. En ny uppdatering på vår Instagram-text. Sveriges fetaste basket, Antonio Banderas och nutscaping podcast.
Jag gillar den mer och mer. Det blir mer särpräglad för varje avsnitt. Ja, men vi får ju en bredare publik. Ja, verkligen. Nu har vi, alltså om man ritar ett Venn-diagram så täcker vi nu av i mitten, liksom den centrala punkten. Där finns det både Antonio Banderas nattscaping och basket. Den stora överlappningen där, ja. Vi skålar på den då. Utmärkt. Vi skulle vi inte ta en, jag har hällt upp en jävel här nu. Ja, för fan. Lätt. Då säger vi Ghibli. Ghibli. Du. Mm. Det har ju fan, jävla vad det har hänt grejer. Alltså? Ja, visst. Thomas Masamba. Ja, just det. Du känner han, till... han som du trodde skulle låsa ner Hashim Tabi. Ja, men det skulle han ju bara. Alltså det är tvärsäkert, han låser ner Hashim Tabi. Fast inte just nu. Det gör han ju inte just nu, för det är han som är nerlåst. Alltså fullständigt. Svenska basket har ju låst ner Thomas Masamba. Alltså fullständigt, de har ju skickat sina goons på honom. Alltså Thomas Masamba, för er som mot förmodan inte vet vem det är, så spelar han i Södertälje och i svenska. Om du inte vet vem det är, stäng av. Ja, verkligen, försvinn. Hur som helst, hans Södertälje Kings spelar just nu kvartsfinal mot Jämtland i basketligan. Mm. Och i den andra matchen i den här serien förra tisdagen, som Södertälje senare förlorade, så blev Masamba utfaulad i fjärde perioden efter att ha dragit på sig en teknisk. Och han hade redan 4 fouls. Aha. 2 timmar innan nästa match på torsdagen, alltså 2 dagar senare, så får Södertälje ett besked att Thomas Masamba är avstängd i väntan på utredning. Ja. Och förbundet hade då alltså enligt Södertälje Kings 46 timmar på sig att fatta beslut om Masamba. Men beskedet kom alltså först 2 timmar innan matchstart. Och det, är ju, alltså det här väcker ju några frågor. Dels så kan du alltså bli avstängd för något som du kanske inte har gjort. Och ja. Dels... Så varför kunde de inte ha tagit det beslutet tidigare om man ändå inte gjort eller tänkte göra någon utredning? Vad är det han utreds för? För det är väldigt märkligt. Alltså det måste ju vara väldigt allvarligt om man stänger av någon i väntan på utredning. Men det är väl lite standard. Det har man gjort med alla de här. Therese Johaug var väl avstängd i väntan på dom till exempel. Och så vidare. Jo, men i väntan det är väl praxis, ja, men... i idrotten. Jo, men jag menar i väntan på domen, då var det väl en pågående utredning. Det här är ju bara att basketförbundet, de säger ju det att de har fått in en anmälan och sen har de sett att de har fått en anmälan och alltså de kunde lika gärna inte ha läst den, utan de bara baserat på att de har fått en anmälan så stänger man alltså av honom. Men det är ju skitsmart av Jämtland. Alltså det är otroligt savvy. Men nu är det kanske inte de som ligger bakom det, eller det vet vi ju inte. Men så här verkar det ha gått ner i alla fall. Om jag ska försöka bryta ner den här situationen. Mm. Så det som händer enligt rapporten, som, eller den här anmälan är gjord av den här domaren Apostolos Kalpakas, som också är den domaren som utdömde den här sista tekniska faulen som gjorde att Masamba åkte ut i match 2. Ja, och enligt Kalpakas så har Thomas Masamba följt efter honom efter matchen och slagit honom på armarna så att han tappade sina nycklar. Det här väcker ju massor med frågor. Det vill man ju veta mycket mer. Var Thomas Masambas syfte att han skulle tappa sina nycklar? Ja, det vet eller man är det liksom bara är det liksom en biverkan bara av att Thomas Masamba ville slå honom på armarna? Nej, det framgår inte av rapporten. Men däremot det som framgår är att enligt rapporten då så har Masamba också slagit domaren så att han tappar sin nyckel och därefter sprungit efter honom och skrikit. Så han har alltså gått fram till Kalpaka som har nycklar i handen och slår honom på armen så att han tappar nycklarna. Och sen så skriker han någonting, kanske skriker "Aah!" Och så springer han efter Kalpaka som lämnar sina nycklar då. Men ja, men precis, har Kalpakas återfunnit sina nycklar? För det är ju väldigt jobbigt att tappa dem. Alltså tappa bort sina nycklar. Men om han tappade dem precis när han blev slagen så kanske han kunde liksom... Han kanske hörde det och plockade upp dem. Eller
Det är väldigt oklart. Väldigt oklart. Ja. Men det finns ju en alternativ version av den här historien också. Som inte då framgår i rapporten, utan som Thomas Massamba berättar med egna ord om hur han har upplevt den här incidenten. Ja, det är klart. Det finns alltid två sidor. Mm. Ja, så att det här rapporteras av Aftonbladet. Och när de pratar med Thomas Massamba så ger han en lite annan bild av händelsen. Han säger så här: jag visste att det som hände kanske skulle leda till något. Det står knytnävslag i rapporten och att jag jagar honom. Men efter matchen har vi en jättebra konversation och jag frågar hur han, alltså Kalpakas, kan ta den tekniska. Jag har mina händer runt en handduk och då tar han mig runt min midja och kollar på mig som att jag vore ett barn. Då slår jag bort hans händer och säger: rör mig inte. Han tappar sin visselpipa och jag tror att han blir rädd och börjar springa. Jag springer inte efter utan joggar och frågar varför han springer. Då säger han: bort, bort, jag kommer att anmäla dig. För vad då? Frågar Thomas Massamba. Det är han som rör mig och jag tar bort hans händer. De frågar Thomas Massamba också då om han ångrar sitt agerande. Och då säger han har inte rätt att ta tag i mig. Han vet att jag är irriterad på honom och han känner inte mig. Hade jag slagit honom hade jag ångrat mig, men jag har inte slagit killen. Jag tog bort hans händer från min kropp. Punkt slut. Jag vet inte hur han tolkar det. Det här är så jävla roligt. Alltså... Ja, vad ska man säga? För det första, alltså, hans nycklar kan ju ha suttit på hans visselpipa. Det vet vi inte. Det är ju möjligt. Om det liksom... Om det här... Det ena utesluter ju inte det andra. Nej. Och sen att Thomas Massamba... Att han först börjar springa. Och liksom... nej! Nej! Nu var... Liksom... Jag springer... In i Täljehallen, eller vart är det här händer? Är det utanför? Det här är alltså i Östersund. Jaha. Alltså de har spelat borta mot Jämtland. Och, alltså, liksom... och det här målar en bild av att Thomas Massamba har precis kommit ut ur duschen. Alltså han har liksom en handduk i handen. Kanske fått på sig ett par kalsonger, får vi väl tro. Om inte Thomas Massamba också är en nattscapare som kommer ut ur duschen och tar han en bild. Det visar sig att han har nattscapat hela Jämtland och domaren råkar dyka upp på bilden. Det vet vi inte, det är ren spekulation. Hur som helst, så ja, det här är ju det, man får ju många frågor i huvudet när man hör det här. Men alltså det här, om han jagar honom eller joggar efter och frågar hur... Varför springer du? Eller vad var han frågade? Alltså den bilden som Thomas Massamba målar upp är ju otroligt fascinerande. Alltså att de står och snackar, Thomas Massamba i handduk, domaren liksom har fortfarande visselpipan i handen och väl liksom fullt påklädd, tänker man ju sig. Thomas Massamba liksom, han står och hänger i dörren till omklädningsrummet, snackar med domaren, och varpå domaren då tar sina händer och liksom lägger dem på Thomas Massambas överkropp. Om det nu är så att Thomas Massamba precis kommer ut i duschen när det här händer, då kan man ju förstå lite mer att han blir irriterad och slår bort händerna. Ja, i så fall, ja. Men att den här detaljen med att han tappar sin visselpipa, det är ju väldigt roligt. Vad har det här med saken att göra? Vad han tappade? Varför spelar det någon roll? Ja, men det är så inkonsekvent historia liksom. I den ena historien är det nycklar, i den andra så är det en visselpipa. Man vet ju, alltså en av dem ljuger ju, så är det ju bara. Så här, i Massambas historia så låter det inte som att han plockade upp sin visselpipa innan han stack. Eller han fick ju panik och bara löpte. Så frågan är, hur många timmar gick innan domaren vågade återgå och plocka upp sin visselpipa? Eller skickade han en polare för att hämta visselpipan? Han kanske väntade liksom på att det skulle bli en match 4 och att han får flyga tillbaka 5 dagar senare. Och så kommer han extra tidigt i hallen och letar efter visselpipan. Och hoppas att den lirar. Eller ringer dem och liksom, har ni hittat den? Han vågar inte gå tillbaka. Så kan det också vara. Men det här också som jag tycker är så jävla fascinerande är ju att det är 2 dagar mellan matcherna. Och det här händer direkt efter matchen. Och
det dröjer ändå tills 2 timmar innan nästa match ska spelas, innan då liksom basketförbundets disciplinnämnd bestämmer att Thomas Massamba ska vara avstängd. Alltså, det här måste ju betyda att domaren, eller det är domaren som anmält, för jag tänkte, hade det varit Jämtland som vi sa, då är det klart att de väntar med att anmäla tills precis innan matchen. Ja, men nu ska du få höra på det här. Jan Jönsén på basketförbundets disciplinnämnd säger om den långa väntetiden. Då säger han så här: jag fick domarens rapport idag, men den var daterad samma dag som matchen spelades, alltså den 4 april. Sen kanske det tog en dag innan den kom till förbundets kansli. Va? Va? Vad? Du går rätt. Har de skickat en, hur har de skickat den via vanlig post? Har de inte mejlat? Det här är liksom, jag menar, eller det han säger är väl egentligen att jag, alltså att domaren skickade rapporten, anmälningen, direkt efter matchen. Men jag orkade inte kolla på den förrän nu. Det är exakt det han säger. Och det kan man ju förstå, för han, den här snubben jobbar ju inte med det här. Han har ju ett annat jobb, såklart. Det här gör ju han på sin fritid. Ja. Precis som alla andra som är involverade i basket. Men liksom, om man ser till, liksom, om man zoomar ut lite och ser på det här fenomenet ur liksom perspektivet att det här är ändå Sveriges främsta liksom liga i sporten basket. Så vad är det som basketförbundets kansli har haft att göra under de här 2 dagarna som är viktigare än det här ärendet, liksom mitt under brinnande slutspel? Varför har de inte hunnit ta tag i det här? Alltså det här måste ju vara en skandal ändå. Kan vi försöka få till en intervju med, alltså, Garbage Time och någon från förbundet och reda ut den här frågan, eller med Massamba och Massamba? Ja, det hade varit, att vi mäklar fred mellan förbundet, Kalpakas och Massamba. Få in alla tre i en studio slash din lägenhet. Niklas, imorgon, ja, då måste du flyga till Östersund och leta efter hans pipa. Det är som OJ's handske. Mycket OJ syns sådär. Det finns visselpipa. Hitta visselpipan, så hittar ni liksom, är det nycklar eller visselpipa som ligger där utanför omklädningsrummet? Exakt, där har vi svaret. Det vet vi vem som talar sanning och vem som ljuger. Ja. Men ja, hur som helst, så han, den här Jan Jönsén, han säger ju också, kommenterar ärendet i sig i samband med det här. Så säger han till Aftonbladet: det är normalt att man inte ska utöva fysiskt våld på domaren. Därför valde vi att stänga av spelaren i väntan på utredning. Men det här är ju efter match. Det är väl normalt att man inte ska utöva fysiskt våld överhuvudtaget? Ja, visst, precis. Alltså, det kan man ju tycka att man kan lika gärna säga på det viset. Men sen så förstår jag inte heller då. Därför valde vi att stänga av spelaren i väntan på utredning. Så han har alltså väntat i 2 dagar med att vänta på en utredning. Varför hade han inte lika gärna kunnat lämna det här beskedet då redan han fick rapporten, alltså samma dag som efter matchen då troligtvis, och bara säga att så här, vi stänger av honom? Nej, det är jättekomt. Hur tror du att den här utredningen pågår? Alltså, varför är det inte ett beslut fattat? Vilka bevis är det man sitter och väntar på? Ett innan beslut man liksom är fattat fattar nu. Ett beslut är fattat nu. Ja, och det var Thomas Massamba, han dömdes då skyldig av basketförbundets disciplinnämnd. Aha. Och han blev avstängd i 2 matcher, så han fick tillgodoräkna sig då den här matchen när han fick sitta avstängd i väntan på utredning. Ja. Och sen så var han avstängd nu även i match 4. Så den avgörande match 5, för nu står det 2-2, den spelas alltså tisdag kväll. Otroligt spännande. Men är det inte, det är väl givet, när han väl blir avstängd första gången, så är det väl klart att de måste på något vis liksom berättiga den avstängningen med att döma honom skyldig. Ja, men de kan ju inte stänga av honom och säga nej, du var oskyldig. Nej, precis. Utan redan när man då säger att han ska stängas av i väntan på utredning, då har man ju dömt honom redan. Alltså, det går ju inte att backa från det. Precis. Hade han haft den här, om vi säger att det hade skett, han hade blivit avstängd i väntan på utredning. Ja. Utredningen säger att han är oskyldig. Hade han då haft en icke-avstängning till godo nästa gång han gör något sånt här? Han får alltså spela, liksom 40 minuter helt själv på planen innan matchen börjar och bara springa i så många layups han hinner. Nej, men jag tänker nästa gång Massamba slår en domare. Okej, han har kommit. Han har kul. Ja, precis. Han har liksom ett get out of jail free card.
Ja, alltså det hade väl varit alternativet då, men det håller ju inte heller. Ja, men det har ju funkat så åt ena hållet, så varför ska det inte funka så åt andra hållet? Men alltså, om man sammanfattar lite hur Basketförbundets disciplinnämnd då bedriver såna här frågor, så kan man ju säga att det är ungefär som i en skräckdiktatur. Att man det här med att oskyldig tills motsatsen är bevisad har ju de vänt på sig, skyldig tills motsatsen är bevisad. Och dessutom, vi behöver inte utreda fallet för att finna dig skyldig, utan vi bara godtyckligt så bestämmer vi att du är skyldig. Ja, exakt så funkar det. Men det hade varit kul att verkligen ta del av den här utredningen och se liksom hur mycket tid har lagts på det här. Eller har man bara läst liksom, man har läst det här handskrivna brevet som kom in från domaren och på något vis man har väl skitit i Thomas Massamba, kan jag tänka dig. Eller hur har man fått in hans version? Nu har man fått från Aftonbladet. Ja, har läst den också. Troligtvis. Alltså, du vet, Thomas Massamba har ju säkert ringt ner förbundet för att försöka liksom få berätta sin historia. Men de har ju liksom sett på displayerna så här, det är Thomas som ringer. Det blir ett jobbigt samtal. Jag låter det gå till voicemail. Jag har lunch nu. Jag svarar om 46 timmar. Precis så har det gått. Min enda erfarenhet av att se Thomas Massamba live som basketspelare, jag har faktiskt gjort det en gång. Det var när jag var ganska ung och åkte med min farsa till Norrköping för att kolla på, det var nog också slutspel faktiskt, när han spelade i Södertälje första gången, Thomas. Han hade väl kanske inte, man ska väl inte säga att Thomas Massamba är känd för sitt skytte. Det är väl inte det som är liksom signifikativt för honom som basketspelare. Nej, det är det inte. Det är kanske inte hans offensiva spel överhuvudtaget riktigt. Nej, men han är ju en liksom en, han är väl Patrick Beverly. Ja, jo, men det kan man väl säga. Precis. Och i den här matchen så hade trots detta Massamba bestämt sig för att han skulle ju hojsta upp några treor ändå så där. Skjuta en del. Och ja, sköt, jag tror han låg på 0 av 8 har jag för mig från trepoängslandet. Ja. När han missade sin 8:e trea så är det någon som sitter precis bredvid mig i publiken som skriker: "Fortsätt skjuta, Massamba!" Varpå han ger fingret till den här personen. Liksom live. Bollen är liksom i spel. Han typ slidar framför en guard samtidigt som han räcker upp fingret. Ja, det är spektakulärt. Det är spektakulärt. Kul. Det var typ första gången jag såg svensk basket. Ja, alltså den historien tillsammans med den här avstängningssoppan, det gör ju honom lite till basketligans DeMarcus Cousins. Ja, det får man ju ge honom. Ja, men å andra sidan, alltså, ja, om det nu är så, vilket är väldigt höjt i dunkel, om liksom Massamba har nu slagit domaren på armen så att han har tappat sin visselpipa, då är ju det naturligtvis fel. Men den här typen av lite så här kontroverser och lite dramatik i basketligan är ju ändå en utveckling som är intressant. Alltså det är ju någonting som åtminstone ger lite ljus på sporten. Ja, absolut. Vi är ju alla överens om att det här inte är någonting negativt för svensk basket. Nej, alltså det är det väl inte. Det verkar inte ha varit jätte allvarlig den här incidenten. Jag tror inte att varken liksom domaren eller Massamba kommer lida några liksom psykiska men av den här incidenten. Eller det ska vi ju egentligen inte uttala oss om. Ja, domaren kan väl torka sina tårar i pengarna som han vinner på att spela på den här matchen som han dömer. Ja, nu är vi ute på hal is. Ja, det är väl domarna som spelar på matcher som är ute på hal is. Jo, men du kan ju inte hänga ut honom som att han har fifflat. Det är sant, vi har fan droppat hans namn. Nej, det finns inga bevis på att han har eller inte har fifflat. Nej, exakt. Det finns nog, så vitt jag vet, inga anklagelser alls. För det hade nog Aftonbladet skrivit om i så fall. Inga anklagelser, men det här med, som du sa tidigare, svensk basket, jobbar man med oskyldig till motsatsen är bevisad, eller? Nej. Det är inte så som Basketförbundets disciplinnämnd dömer i alla fall. Men jag tycker vi kanske borde hålla oss till en högre standard. Nej, det är sant. Jag säger inte att han har spelat på matcher, men jag säger heller inte att han inte har spelat på matcher. Då sätter vi punkt där. Madre mia!
Madre mia, que tripla fa de prisioni. Vi har en sak till att gå igenom innan vi ska konkludera det här avsnittet. Och det är att vi ska återbesöka vår kära följetong 2000-talets sämsta draftpick. Mm. Vi har ju utlovat en mumsig matchup mellan Darko Milicic och Andrea Bargnani. Två riktiga, som vi kallar dem, Eurotrash. Ja, det är väl ändå liksom själva själsbilden av Eurotrash är ju de här två blandat. Det kan man väl säga. De är ju en del av Dirk Nowitzkis arv, de här två kan man säga. En del, när man pratar om hans karriär så måste man ändå ge dem två. Man måste nämna de här spelarna. Att de är liksom ändå resultatet av Dirk Nowitzki på något vis. De har honom att tacka för väldigt mycket. Ja, verkligen. Alltså, de borde skicka minst 50% av sina lönecheckar till honom. Ja, det borde de faktiskt. Ja. Har du någonting på Darko Milicic? Det känns som att alltså, det är... För mig kommer det bli lite uppförsbacke ändå. Darko Milicic är ju en klar favorit här. Ja, alltså jag känner väl lite så här. Det här är lite som att spela med LeBron och bara, ja men han kommer skruva på det i slutspelet här. Ja. Alltså, Darko gör mycket av jobbet åt mig, om man säger så. Ja, faktiskt. Jag behöver väl inte säga så mycket mer än att Darko Milicic draftades tvåa 2003, förlåt, av Detroit Pistons före Dwayne Wade, Chris Bosh och Carmelo Anthony. Ja, bland andra. Ingen jag känner igen. Nej, jag förstår att du inte gör det, men vi som kan lite om basket känner igen de här människorna. Ja, just det. Det man får ge Darko är ju faktiskt att han var ju med och vann NBA med Detroit. Mm. 2004, sin första säsong. Och det är det han har gjort, kan man väl säga. Det är det positiva med hans karriär. Ja. Jag känner att det är så givet att Darko kommer gå vidare i den här matchen, så jag sparar lite på krutet till okej, nästa match. Okej. Ja, det är väldigt taktiskt av dig. Jag känner att jag å andra sidan måste ju gå på en väldigt mycket hårdare offensiv om det inte ska bli en sweep. Ja, det måste du. Så att, ja, jag vet inte, alltså det finns ju inte så mycket som man kan säga till liksom Andrea Ilmago Bargnanis fördel i den här matchupen. Det är tråkigt, för man kan inte säga så mycket i hans fördel i någon annan matchup heller. Nej, det kan man fan inte göra i riktig basket. Men han var ju liksom first overall pick 2006. Vi har ju pratat om den här draften tidigare. Det var ju Adam Morrison-året. Just det. Och han gick ju före lite, var väl lite Kyle Lowry och Rudy Gay, och det var inga så här super lirare, men ändå, han gick först. Och då har man ju ganska stora förväntningar på sig. Men vad sa du? Han gick väl före Brandon Roy framförallt kanske. Ja, precis, Brandon Roy också, ja, exakt. När man summerar hans NBA-karriär, som vi väl i dagsläget får förmoda är över, så kanske han står ensam på toppen som NBA:s sämsta försvarscenter genom alla tider. Ja, det är mycket, mycket möjligt. I alla fall om man ser till så här hur många matcher han faktiskt har spelat. För han har ju lirat ett tag. Ja, gud ja. Alldeles för länge. Mm. Jag har ju sett nästan alla säsongerna som han spelade i Toronto Raptors. Har jag nästan sett alla matcher som han spelade. Och det har tydligen visat sig nu när jag skulle plocka fram de minnena. Att det var så smärtsamt. En så smärtsam tid i livet att jag har suddat ut det. Helt enkelt. Så att jag tänker inte prata om hans tid i Toronto, för jag minns ingenting av den. Det säger ju tillräckligt. Ja, men verkligen. Och jag kliver istället direkt på hans korta tid i New York. Ja. För att det finns kanske inte många saker som beskriver Andrea Bargnanis NBA-karriär bättre än hans entré i New York Knicks. Där han i sin första hemmamatch blir utbuad redan i första halvlek. Men blev han för att han spelade dåligt, eller hade man redan bestämt sig för att bua honom? De hade bestämt sig redan för att vi hatar honom. Men man kan väl säga så att han gjorde ju inte mycket på planen för att förändra det. Ja, det är riktigt dumt. När man senare under säsongen sen körde någon typ av tävling som så här pausunderhållning, där man på jumbotronen visade barnbilder av spelarna i laget. Och så skulle man gissa vem det var. Så då visade de en söt bild på Carmelo Anthony när han var liten. Och så skriker alla så här: Carmelo!
Och sen så visar man en bild på en liten Andrea Bargnani och hela publiken börjar bua. Nej, man kan inte bua hans barnbilder. Det är så jävla mörkt gjort. Ja, det är riktigt, riktigt dåligt. Men det här är liksom den nivån av hat som jag har riktats mot honom. Och anledningen till att det här hatet finns, det är ju hans, liksom, hans likgiltiga ansiktsuttryck och hans, liksom, hela hans kroppsspråk som bara säger, jag bryr mig inte. Och ingenting i hans karriär förkroppsligar detta bättre än det här ögonblicket i matchen mot Milwaukee Bucks för några säsonger sedan. När Knicks leder med 2 poäng, är i anfall, skottklockan tickar ner, det är 14 sekunder kvar. De skjuter, missar och får en offensiv retur. Allt de behöver göra är att dribbla ut klockan och vänta på att bli faulad, skjuta straffkast och sen gå hem och käka middag. Men snubben under korgen som tar returen kickar ut den till Andrea Bargnani som står vid trean och bara drar upp ett skott. Såklart. Såklart, som man gör. Han missar ju såklart, brickar den här. Milwaukee tar returen och tar en timeout. Och det enda som händer sen när de går tillbaka till bänken är att Bargnani motvilligt tar ut sitt munskydd och liksom sluddrar och dreglar ur sig ett my bad till Carmelo. Och hans hela hans ansiktsuttryck och hans kroppsspråk säger bara, jag bryr mig inte. Och det är det som har gjort att få spelare någonsin har varit så hatade av sina egna lag som han har varit. Han ville ju bara steka upp en trea till. Han skete ju fullständigt i det där. Han visste ju inte ens vad det stod i matchen. Han brydde sig inte. Nej, men han hatar ju sitt jobb. Det är det. Han hatar ju sitt jobb. Ja, tyvärr. Men det gör ju Darko också. Alltså jag menar, det är klart. Det finns ingen som hatar sitt jobb så mycket som Darko Milicic. Ja, inte idag i alla fall. Nej. Han jobbar ju som bonde idag. Ja, det gör han. Men hur som helst, Bargnani, det var det jag hade på honom. Utöver det så, jag menar, det här är en kille, han har snittat nästan 22 poäng på matchen säsong. Men samtidigt så har han ju haft liksom den sämsta defensive ratingen av alla centrar och bara förstört säsongen fullständigt för sitt lag. Men det är ju en annan historia. Han är ju bättre än Darko Milicic. Det går inte att säga något annat. Det är han, och dessutom en svagare draft. Ja, visst. Nej, det är ju såklart. Vi skickar vidare Darko Milicic. Mer om honom senare. Precis. Du, Niklas. Ska vi ta och knyta ihop säcken? Ska vi bara droppa vilka som möts i nästa vecka? Ja, för all del. Då har vi Anthony Bennett mot Wesley Johnson. Ja, spännande. Det kan bli bra. Det tror jag. Men håll till godo tills dess. Vi ska gå och nyktra till så att vi kan släpa oss upp ur sängen i morgonbitti. Och sen så säger vi väl som så att ni får ha det så jävla bra tills nästa tisdag. Då är vi tillbaka med ett nytt avsnitt. Tills dess så kan ni gärna få följa oss på Instagram eller Facebook på Garbage Time Podcast. Eller mejla oss till på therealgarbagetime@gmail.com. Och det var det. Bra. Håll höjden så länge. Då håller jag ribban. Ha det bra, Niklas. The Indiana Pacers are looking for a measure of revenge tonight against the New Jersey Nets. Let's check out the highlights. Steven Jackson's David. Reggie Miller's looking good. He shoots a three, and it's good. Later, he gets the rebound, passes it to the man, shoots it, and boom goes the dynamite. The final score is ending up with the Pacers 63 to the Nets 61.